decía, ¡Halloween Ruleta! ¡Hey! Okej, okay, är ni redo för att dra igång det här kalaset nu då? Ja! Alltså, är ni redo? Ja! Bra! Okej, okay, vi kommer köra fyra låtar för er. Och det är ju sommar och vi har haft en sån grym sommar hittills. Så jag tycker att vi börjar med att sjunga om sommaren till låten som heter This Summer. Let us just be real for a second. And it's so good right here by your side. Yeah, we make our own kind of living in our empire in the sun. When summer's hot, we're cool. Let's dance and on the roof. This summer is on you. And a kingdom. Let us just be real for a second. And it's so good.